Randi, nu akkurat vi till ett temakväll om Orstagären här ute i Johannedott. Vad är helt du tar hem vittar att när så är kväll? Alltså, jag har finnit ölen på sjur. Och jag håller tid vi att ja, och passa och hava och jag syns skil på kvart och ger ja, stauter och rundar och hur man fast vid. Hej då några så skil för Orstagars arbete i åren eller? Nej. Alltså här vi hava och han rökta vårt till att inte var ett ordentligt kvar ska begynna och hur ska gruva den. Så jag alltid att det var ordentligt gott till ja. Du finns ju på att ja, alltså för att sätta hål i eller sätta. Ja. Sätta späkan i. Ja. Ja, men gå ettne. Orstagären. Ja, för det. Så tack.